Hej allihopa! I den här videon ska vi unboxa ett paket från Shimo Fange. Det här är något som jag inte har beställt utan de har bara skickat till mig för att testa det. Och när jag känner på paketet så kan jag redan räkna ut vad det här är. Och det är Shis nya mattor och jag är faktiskt rätt så taggad på att se hur de här ser ut. Och när vi ändå tar en titt på Shis nya mattor så tänkte jag att jag kan passa på att visa våra mattor. De här är inte riktigt nyheter längre, men jag har aldrig visat dem på kanalen, så jag tänkte att vi kan ju köra två flugor i en smäll. Och med det sagt så kör vi igång. Okej, så vi skär här i mitten så hoppas jag att jag inte skär sönder mattorna. Okej, det första som slår mig är att de här är väldigt stora. Den här omkretsen är gigantisk, men det kan vara så att de bara inte har rullat åt dem så tajt. Jag förväntar mig ändå att de ska vara standardstorlek, men ja, vi tar och öppnar dem. Okej, det första vi ser här är Shis logga och sen ser vi lite såna här stacking-koppar. Så det var lite intressant att de valde det och inte en kub. Men vi kanske har det på andra sidan, vi får se. Här står det flash stacking och så har vi en bull, eller vad kallas det då, en tjur. Och här har vi som en liten plats för timern. Det sitter inte på några såna här fästen för timern, vilket är lite intressant. Och ingenting mer på vänster sida sådär. Så om du köper Shis timer så följer det med såna här fästen i paketet. Och jag tycker ju förstås att det vore toppen om de här följde med mattan istället för timern. Men jag antar att det här är ett säljtrick då för dem att sälja både timern och mattan. Men den här timern är i alla fall väldigt bra och jag kan rekommendera den. Den kostar 169 kronor och funkar på precis samma sätt som en Speedstacks timer som kostar, jag tror, nästan 400 kronor. Så om du funderar på att köpa en timer, köp den här. Så det här borde inte vara så komplicerat. Vi har två stora delar, två små delar och två skruvar. Den här stora plöppen, eller vad vi nu ska kalla den, den ska ju sitta uppåt. Och den här lilla ska vara under den. Så jag trycker bara igenom den här genom hålet som redan finns här. Sen sätter vi på den här på den. Och så drar vi på skruven. Nu sitter den där, vi gör samma sak på andra sidan. Jag sa ju precis att de här fästena följer med den här timern, men det är standardfästen, så vi provar att sätta på en Speedstacks timer på den här mattan bara för att se att det funkar. Så timern har två hål så här, och så tar man och lägger i den så, och sen styr man den åt vänster och så fastnar den, nu sitter den på här. Så det där funkar ju alldeles utmärkt. Igen så ser vi att vi har de här stackskopparna med Shi-loggan. Okej, så här har vi den då. Den är ju exakt samma form. Den är till största del blå. Och sen här borta är den röd. Eller ja, det här är faktiskt rosa. Och den är lite blekare rosa här ute. Den är inte så här jättestark och skarp för ögonen. Och ja, den andra såg ju lite mer ut som att man har spilt färg på den. Men den här så har de valt att gå lite mer stilrent. Jag tycker den ser väldigt snygg ut. Och det är ju kul att de har kört två stycken som skiljer sig ganska mycket åt. Vi provar att sätta på knopparna på den här också. Så där har vi dem. Så här ser den ut med Speedstacks timer. Färgerna här passar ju bra ihop, blå till blå. Den här är dock lite ljusare blå än den här mörkare bakgrunden. Så det finns ju egentligen inte jättemycket att säga om de här mattorna. Kvaliteten känns ju absolut toppen. Den här är faktiskt 3 mm, vilket betyder att den är lite tjockare än standard för att få ännu bättre dämpning. Så det är bra. Och den har ju den här längre formen och det är till för att du ska kunna stacka koppar på den för dig som är intresserad av det. Så de här två mattorna är ju egentligen ingenting nytt. Det handlar ju mest om designen och om du tycker om dem. Och du får ju gärna lämna en kommentar och säga vilken av de här två som du tyckte bäst om. Då går vi vidare till våra mattor. Vi börjar med den röda för att det är ju Kubos officiella färg. Här har vi den då, och de flesta Speedstacks och Speedcubing-mattor har ju något slumpmässigt mönster på. Men vi ville sticka ut och göra något lite annorlunda, så vi valde att göra en tecknad figur här på. Och ja, motivet här är ju ganska självklart. Eftersom vi fokuserar på Speedcubing och inte Speedstacking så har vi valt att ha en Speedcuber här. Och istället för att sätta en logga här nere i hörnet eller liknande så valde vi att ha det stilrent ute vid kanterna. Och så satte vi vår logga på kepsen istället. Sedan så gjorde vi också en blå variant av exakt samma motiv så att man har lite valfrihet där.
Vår matta har då en rektangulär form och vi har inte gjort några hål eller fästen till en timer. Tanken med det här är ju då att du ska kunna använda den här som en musmatta också om du vill. Och den funkar alldeles utmärkt som musmatta eftersom det är samma material som brukar användas för musmattor. Kvaliteten på den här är ju toppen. Den är också 3 mm som chiesmatta, så lite tjockare än det som brukar vara som standard, så att du får bra dämpning. Men ändå inte så att den är hög, så att du får en hög kant om du använder den som musmatta. Det var en titt på Chies nya mattor och våra halvnya mattor då. Och våra mattor kostar 129 kronor. Chies mattor är ju helt nya och jag har inget pris på dem än, men de finns såklart länkade i videobeskrivningen nedan, såväl som våra egna mattor om du föredrog dem. Och med det sagt så vill jag bara tacka för mig. Jag hoppas du gillar den här videon, och om du gjorde det så får du gärna gilla videon och prenumerera för fler framtida videor. Så ses vi nästa gång. Hej!